Tjena! Nej, tjena! Det var inte igår. Det var inte igår. Nu kan jag lägga grejerna där bak. Ja. Kul att se dig. Ja, det kan man. Du kommer gilla det här. Vadå? Jo. Jag hittade klassfotot från 7:an. Nej. Jo, kolla. Din pottfrilla. Men lägg av, jag hade ingen pottfrilla. Jo, det är en typisk pottfrilla. Nej, men du ser ut som en hund som ingen vill ha. En hund? Jag fattar inte att du orkar jobba med de här psykopaterna 5 dagar i veckan. Ja. Barn brukar de kallas för. De är inte så svåra att förstå sig på så länge man försöker. Ja, så länge man får betalt kanske. Ja, ja, ja. Har ni någon som hade pottfrilla så var det Anton. Har ni kompisar då? Jag och Anton? Ja. Ja, det är klart vi var. Klart vi får kompisar. Hallå, vad gör du? Leker du Star Wars eller? Nej. Jag är Darth Maul. Okej, ja, 40 minuter. Ja, vi väntar den nu i badet. Vad sa de? Mekaniker kommer om 40 minuter. Så vi tar ner till badet så länge. Ja, det ser ut som att det är oljan det är fel på. Du borde ha bytt den. Ja. För länge sedan. Ja, jag vet. Jag har inte haft tid, varit så jävla mycket på jobbet. Ja, och så länge som du varit säljare så borde du vara vd med det här laget. Det kommer. Hur känns det nu efter Lisa? Va? Ja, efter Lisa. Jag hörde att ni... Lisa är en drama queen. Jaha. Men ni flyttade isär? Alltså, jag hyr eget. Nu med bostadskrisen och allt. Men ska vara helt ärlig, jag tror inte människor är gjorda för att bo tillsammans. Och hon är helt okej med det? Ja, ja. Okej. Har du snackat med Johan? Nej. Johan, kolla! Pontus. Hej. Du ser inte din lektion. Då ser du. Vad fan var det? Matte. Du gillar väl sånt? Palla, ändå sen. Men du vet väl att ett precis är kukvalle? Och skrattar åt? Skrattar åt mig? Nej. Sluta. Ej, kom, vi drar. Vi skiter i honom. Sluta. Vi kommer ändå vara försenade. Kan man få en? Jag ska sluta. Tänker att idag är ändå tillåtet. Såg du nya Star Wars? Nej. Ja,
du inte Star Wars? Nej. Va? Nej. Du älskar ju Star Wars. Nej, jag har aldrig gillat den här skiten. Du och Anton. Nej. Du... Du vet när jag och Alice gjorde slut så var det väldigt svårt att börja med vart vi står och vad vi är för varandra. Ja, ja det är alltid lite skevt det här. Hur är det nu då? Mm, jättebra. Fantastiskt. Jag tror anledningen till det är att vi var väldigt tydliga med att kommunikationen var väldigt viktig. Och att vi alltid försökte tydliggöra... Vill du verkligen ta det nu? Jag menar, det var typ ett år sedan vi såg senast. Om du vill leka kurat och fine. Okej. Okay. Förlåt. Jag är väl lite arbetsskadad. Ja, och det är okej. Samma här. Är det mycket nu där? Vad fan gör man när en 6-åring skriker knullgubbe mitt i ett möte? Och peka på rektorn. Man lämnar inte ensam med rektorn i alla fall. Ja, vi var inte så mycket bättre vi heller. Måste dra mig. Sådär kan det inte se ut. Varför inte du? Jag är snyggare än dig. Du önskar. Hur går det med Ebba då? Det går bra. Har ni knullat? Ja, minst 80 gånger. Du då, har du en sån morse? Ja, du har en sak åt dig. Har du någonting som jag inte har? Säkert. Fart på. Men tror jag inte har sån här? Nej. Ja. Vad fick du dem ifrån oss? Jag tog dem från min sida. Kan du ens få tag i sånt här? Ja, om det. Här, ta en dörren. Lägg dig i plånboken. Du vet inte när du behöver. Så är det bra. Pontus. Ja. Kommer du? Jag kommer. Fast inte håll på så länge. Nu får du för fan ge dig. Men vadå? Nej men alltså hela dagen. Du måste komma ihåg. Vad fan snackar du om? Så du ljuger inte bara på jobbet? Men sluta behandla mig som någon jävla psykopatunga. Men alltså idag. Pontus, idag av alla jävla dagar. Vad fan menar du? Omklädningsrummet, för helvete. Du var ju fan inte ens där. Anton. Är inte du bytt om än? Nej. Vilken fin tröja. Tack. Vem har köpt den? Mamma.
Men det luktar lite konstigt. Tror de behövs tvättas. Fan, är du kär i Leia eller? Nej, det är jag inte. Felix, ge mig tröja. Felix. Fan. Du behöver stoppas.